lilla Marie, hon har varit... Hon har legat flera veckor och torruvat. Och varit lite förkyld och hängig, tror jag. Men nu är hon full gång igen. Elaka matte plockar bort ägg varenda dag. Vill inte ha fler kycklingar nu. Men nu så har hon varit igång igen sedan en vecka tillbaka ungefär. Ja. Ja, nu är allting städat utom golvet. Det måste jag ta tag i. Måste byta ut allt golvmaterial. Men det får bli lite närmare vintern. Hej Cornelia. Cornelia har inte gett mig några ägg på jättelänge. Men de gör ju så, de vilar ju. Jag tror Cornelia gillar musik.